rösten och gåsupparmarna säger jag, undertecknad Sheriffen Larsson för sista gången denna säsong. Varmt välkomna till Eskilstuna och till Tunavallen. Dags för match i damallsvenskan mellan era Eskilstuna United! Innan vi presenterar båda lagen ska vi dela ut ett pris till årets bubblare. Under varje år har tävlingen Årets bubblare ägt rum. Efter varje match har publik och supportrar haft möjlighet att nominera vilka spelare som det ansetts vara matchens bubblare. Totalt har över 200 nomineringar kommit in. Och Årets bubblare som kommer vinna en kolsyremaskin från Akvia. Då är Eskilstuna United som delas ut av Stefan Eklund. Det är ingen mindre än Glodis Vigostotti. Göteborg. Målvakt nummer 1, Kristin Hammarström. Nummer 2, Katrin Johansson. 4, Adelina Hegerberg. 5, Katrin Fernström. 7, Adelina Eggman. 8, Elin Rubensson. 10, Danielle van der Dom. 16, Anna Siva Akrimsdottir. 17, Rike Martens. 19, Marianne Sjöberg. Och 20, Manon Melis. Alrighty, mina damer och herrar, för er att Eskilstuna United står i mål. Nummer 1, Emily